Navn? Sten Roderensen. Alder? 60. Bostaver? Aalborg, Svenga. Yrkingen? Det små med standiga slankenar får råttenar. Och drar inte vant till en bärdar angel i sjånen mer. Och jag dömande jäger borde man nog offra mer, men fuck it night och noktar en krossa light till mer dollar shines. Jag knö som psykisk slav i ditt altar. Men frasta ger som sanner pyromaner till facklar. Här är inte amen som tackar. Etla alla hu akbar. Pontus Pilates har ansvar blanda vi Mohammeds soldater. Tid standa still. Vandra vilsrunt i fjallde synd. Halt in här du passar in. Men allt sin trick om du är ratte fyrst. Fra babetist la en kassa och likt. Katolikt la en batnalist. Ateist la en satanist och en sannan kristlig rent ball och shit. Så till ett skikvande. Jeg vet de minnas med. Ser ut som Belia siner i rett myndene, men jeg så ikke minstene. Det er trikva fri å sissa seg og fyllja til jås noen uten å hukse om det kan blinda det. Svenga.